God morgon och välkommen till dagens vlogg. Jättehärligt väder idag och idag ska vi iväg till Sotenäs och köra motocross. Jag ska dit med Hampus och Mattias. Ska vi se om vi kan hitta på något roligt där på deras crossbana. Den banan har jag inte kört på jag vet inte hur länge och det ska bli riktigt kul att komma tillbaka faktiskt. Ni får hänga med under dagen så ses vi senare. Lite närmare eller? Här eller? Var det bra? Ja, det blir kallt. Filmar du eller? Ja, det är klart det är. Byter om lite grann. Byter om? Ja. Är det bara nytt eller? Den här ser jävligt ny ut i alla fall. Ja, måste köra in lite grejer innan Borås i helgen. Ja. Jävla fräsch cykel då. Ja då. Oj. Jaha ja. Jaha ja. Går det var det inte gamla grejer, nej. Nej. Ja, vi har prislapparna. Ja, gör det. Det blåser någon fruktansvärt ute men det ska bli kul. Nu kör vi igång. Ni får hänga med sen. Jag trodde ni skulle bara whippa. Ja, nej det... Jag måste spara på fotpinnarna, vet du. Det skrapar i dem som fan annars, vet. Ja, det är så. Ja, börjar de rosta sen. Det är ett helvete alltså. Ja, kan jag förstå det. Ja. Första körningen klar och första vurpan klar. Lika bra att köra det första passet. Blåser som sagt. Tog tag i hojen och vinner så. Och så blir det en liten slide på vägen ner. Men det gick bra. Kör vi nästa pass. Gick du fredag med Hampe? Jo. Jag börjar vattna nu sista träningen. Jag ser det, du är lite blöt. Ja fan, men... Hur hoppar man utan att vinna på dagen då? Kan du lära en amatör som mig det eller? Jag vet inte fan alltså, jag är ju amatör själv så... Jag vet inte fan, men jag får försöka att motverka med ben och armar och kropp och... Allt möjligt. Allt vad fan heter. Håll still kanske. Jag är ju lite så här halvlös på hojen när jag kör. Så jag är ganska stor, så jag har ganska bra vindfång. Men ofta så brukar det hjälpa att... Ja, nu är inte jag någon jävla pro på skrubba, men... Om man gör lite grann så kanske man bestämmer över vart man vill ha cykeln istället för att vinden bestämmer över vart du ska. Alltså. Ja, det låter som en bra typ. Charlie, kom hit! Får du prova skrubba lite? Charlie är en hund då, det är ingen barn. Så... Det är Matte som springer iväg. Det är Matte som springer iväg, ja. Är det skrubbmaster där borta? Är du glad ut? Nej. Nej, vad är det då? Går fort? Ja. Jag vet inte vad de är med han nu då. Han är lite dålig humör här borta. Han har inte helt i frukost då. Fortbromsen slår upp i taket också. Ska inte ens använda för då bara... Vad gör ni för något? Mekar? Ja. Går det bra idag, Matte? Ja. Aldrig gått det. Nej. Jag har hört det. Ja. Jag har knällig.
för lätt. Har du läst färdigt nu? Ja. Ja, det är jag nöjd. Ett halvt pass har vi kört nu och under andra halvan så var det tyvärr en som kraschade. Så ambulanshelikoptern har precis varit här. Han tog inte med, han har åkt ambulansen, men han blev inte så jätteinspirerad till att köra några mer pass. Så jag tror vi packar ihop och åker hem istället.